Du tar den vita och för in den. Och sen så knixar du lite sådär. Och så tillbaka. Kan vi ta den här samma sak. Har du gjort illa på fingret? Oj, jag blöder. Det smäller man får ta. Det är hårt att jobba på regionen. Blodigt allvar. Så gör man. Så knixar man till så. Så vi får filma lite närmare så här. Håll upp den här nu så att vi ser. Ja. Så ser du liksom, jättebra. Ser du liksom hur det är liksom... Jag skulle vilja höra lite mer arbetsglädje. Kan du sjunga då? Inte. Det står du för. Nu börjar vi... Ja, nu. Ann-Marie. Så jävla dum. Ja. Ja, det är bra. Nu tycker jag någon annan ska göra den andra. Ja, för nu är jag skadad. Ja. Har alla förstått nu? Ja. Då...